Så, välkomna till den här presentationen av mig, Martin Fransson. Du är Wellers i Gamla stan. Och under dryga 20 minuter så kommer jag presentera om hur att förstå stressresponsen och den andra sidan av det, avslappningsresponsen, för att du ska få en effektivare återhämtning och hälsa. Så den här balansen mellan, så vi inte brister som på repet här. Så många bitar vi behöver tänka på. Så vi kommer gå igenom med tips och övningar. För det är en balans mellan att vi har ett nervsystem som styr och reglerar allting i kroppen. Det är dirigenten för vår inre symfoniorkester som kommer prata mer om. Och gör det enkelt så är det en balans mellan den inre gasen, sympatiska nervsystemet som står för alertheten. Vi har för att klara överlevnad när det är fara, fight and flight-systemet. Och å andra sidan så har vi vårt återhämtningssystem som är mer kopplat till läkning, återhämtning, bygga upp energierna. Så det ena sidan har vi edge-systemet och andra sidan well, och det ska vara en pendling här som är passande och lämplig för den givna situationen, och det är nyckelbiten. Resilience, adaptability, tjusiga ord som handlar om vår motståndskraft att anpassa oss till stress och belastningar. Det förutsätter att vi har en god kapacitet att pendelera och vara i det tillstånd som är lämpligt i den givna situationen och växla över när det behövs, så in i vila, återhämtning, aktivering när det så behövs. Det här kan vi lära oss mer om vad effekterna är när det här inte sker, och också vad kan vi göra för att få en effektivare motståndskraft mot stress och återhämta oss. Så det är lite om dagens föredrag. Vi kommer att titta på det här utifrån hjärnans perspektiv och lära oss mer om avslappningsresponsen. Och i slutet av den här presentationen på dryga 20 minuter så kommer du också få ett erbjudande. Ja, faktiskt två olika erbjudanden. Så häng kvar och se vad du kan få med dig och lära dig och applicera i din vardag. Men kort om mig själv. Som sagt, jag har varit verksam som legitimerad kiropraktor sedan 1996. Och det här stället som jag jobbar på, Wellers i Gamla stan, har drivits sedan 2005. Jag är dessutom certifierad kommunikolog. Lära om det som är gemensamt, som gör att jag får en mer övergripande förståelse om olika sammanhang mellan olika discipliner. Så min bok kom ut 2014, Din hälsokälla är du. Det här som jag berättar om nu är lite sådana tips och sånt som det står om i min bok. Det kommer komma mer om den också. Men nu till dig. Hur vet du hur du mår och hur stressad du är? Vad har du för någon instrumentpanel, säkringsskåp som du läser av, så att säga. Här är en gammal Saab-instrumentpanel, men man kan ha olika inre, och här kan det vara ibland helt passande och riktigt det du har, och ibland kan det vara så att man behöver uppgradera och titta på. Kanske har man missat att läsa av vissa instrumentpaneler, delar av instrumentpanelen inuti sig själv, och det är det som kommer gå igenom lite nya sätt förhoppningsvis, som du kan ta med dig och addera värde, hur du läser av dig själv och också hur du kan kalibrera så att hastighetsmätaren, så att säga, visar lämpligt vad det faktiskt är från inre hastighet där inne, och stämma av huruvida den är passande i förhållande till hur det känns, ja, vad som händer utifrån. Så det är alltid den relationen mellan inre och yttre faktorer. Stämmer responsen inuti? Är jag mer stressad eller mindre stressad? Har en respons som är passande och lämplig för den givna situationen. Så lite om detta. Men ta 10 sekunder och ta tempen på dig själv. Var befinner du dig någonstans? Hur fort går det för dig i ditt liv? Kör du för fort? Kör du för långsamt? Passar du in och följer hastighetsskylten, så att säga, vad som är lämpligt den givna situationen i livet? Och här är en bild, finns en hel serie av sådana här bilder som jag tycker är väldigt bra, för det här illustrerar tydligt hur vårt inre tillstånd påverkar hur vi upplever det yttre. Så det här är ju en bild som är egentligen helt ingenting som rör sig. Och om det nu är som så att du tycker att bilden rör sig, så är det helt normalt. Frågan är med vilket tempo, för beroende på hur pass stressade vi är så tenderar den här att skifta i hur snabbt bilden rör sig. Så är vi extremt stressade, uppspeedade i vårt system, alltså det är hög, så flackar våra ögon mer, och då tenderar den här att röra sig, se ut som att den rör sig snabbare. Men vi har en annan typ av stressrespons, när vi fryser in, så att säga, blicken blir helt fryst, istället för att vi flackar så blir den helt fryst, och då verkar det som att bilden står helt blickstilla.
Och det är heller inte så bra, så att säga. Inte för snabbt och inte fryst, utan kapaciteten är att när man ser på den här ska vara en långsam krusning, så att säga, som en långsam vågrörelse. Och det här kan du påverka genom vilket tillstånd du är i. Och det enklaste sättet vi kan påverka det här, som du kan testa nu, det är ditt andningstempo. Genom att andas snabbare, det vi kallar eldandning och liknande, så genom att andas snabbare, få upp det, spida upp oss, höja energin i oss själva, som vi kan vara, kanske behöva ibland, så, och titta på bilden igen, så kan det vara så att då tenderar att vilja röra sig snabbare. Utforska och experimentera om det här stämmer för dig. Och å andra sidan, om vi så att säga håller andan, fryser, som om vi står inför en strålkastare från en bil eller liknande, frys till, så ska du märka, och håller andan, spänner bröstkorgen, så kommer du märka troligtvis att bilden står helt stilla. Så det innebär att genom ditt inre tillstånd så kan du faktiskt påverka responsen på yttre information. Nu är det en speciell bild, men det är bara som ett exempel. Men sanningen att säga är att forskning visar att det här är detsamma på allting. Allting du ser, hör, doftar, känner, smakar, tar in ett sinnesintryck. Hur intensiteten, rikheten, om det känns stressande eller inte stressande, hur det triggar ditt system, det kan vi lära oss att påverka. Och det är det här som är det unika med oss människor, att vi har möjligheten att träna om, stämma om och omskola vårt nervsystems respons och trimma upp det så att det blir ännu mer effektivt. Och det är en av de nyckelbitarna som jag jobbar med på Wellers och hållit på med faktiskt sedan jag var 13 år. Jag började med yoga, meditation, kampkonster, så det var med mig långt innan jag blev kiropraktor, men det, hela min yrkeskarriär har fokus varit att träna människor och träna mig själv i nervsystemsreglering för att på så sätt kunna växa och frodas oberoende yttre omständigheter. Och också till viss del transformera det som kan vara utmaning inuti oss själva. Så kort och gott då, så är det så att förhoppningsvis har vi förstått att stress är någonting vi kan lära oss, hur stressade vi blir kring saker och ting då. Det här är en annan sån här bild, läsa av, vad ser du, gott eller ont, står båda sakerna. Men det är också kring frågan, är stress bra eller dåligt? Ja, stress är helt livsnödvändigt, men problematiken är, det är när vi har en effektiv och flexibel återhämtning och anpassningsförmåga till belastningar. Vi har en tydlig pendling mellan vår well, återhämtning, edge och prestation, kan pendla med. Då är livet en fröjd. Utmaningen är när vi fastnar i en del läge och befinner oss på ett olämpligt ställe för länge i vår stressrespons eller i vår fysiologis pendling med aktivitet och vila. Så att forskning visar att uppemot 90%, en del säger 60%, en del säger 100%, oberoende en oproportionerligt stor del utav våra hälsoproblem är stressrelaterade. Stress gör inga sjukdomar bättre, så att säga, utan försvårar läkning och återhämtning. Så det är en nyckel att veta att utifrån stressperspektiv kan man titta på alla sjukdomsprocesser, alla sjukdomar, alla symptom och se vad händer om vår fysiologi kan tränas och vara ett mer lämpligt passande tillstånd. Vad händer då med vår kapacitet till regenerering, läkning och återhämtning? Så det handlar om förståelse kring hjärnan. Den här bilden ni ser nu, det är bara ett enkelt sätt att titta på, precis som jag kommer visa nu, hur hjärnan är uppdelad på många olika sätt. Men om vi tar den äldsta delen, det som kallas dorsal vagal här, men det är reptilhjärnan, den äldsta delen av hjärnan. Och om jag visar min handled kan man ha som modell, om man tänker sig ryggmärgen är underarmen och den här delen är så att säga hjärnstammen, reptilhjärnan, de centra som har för grundläggande funktioner som syresättning, pH-värdet i blodet, temperatur. Det finns olika centra som har med basala livsöverlevnader att göra. Den äldsta delen här, när vi har en så att säga fara, då släcker systemet ner. Så den här äldsta delen tar över och släcker ner, så vi går in i chock, faint, spela död aspekter. Men sen har hjärnan utvecklats. Vi har däggdjurshjärnan där vi har mycket mer lek, vi tar hand om vår avkomma som bitar. Jag skriver mycket mer om det här i min bok.
Och vi kan likna det vid tummen. Den hjälper till att reglera de här impulserna så att vi kan så att säga, modellera hur pass kraftig överlevnadsresponserna är. Och vi får påkoppling utav det vi kallar sympatiska nervsystemet. Det är fara så kan vi förflytta oss bort ifrån faran. Vi kan reglera oss genom att kämpa, fly, inte bara svimma av eller släcka ner systemet där. Och det är här vi har emotionella centra också. Men sen mänskliga hjärnan har ju utvecklat det vi kallar hjärnbarken. Och den senaste delen av den som ni ser på bilden och som tänker sig naglarna här, det är det som är vår frontallob, prefrontal neokortex, som handlar om trygghet, vårt sociala engagemangssystem, hur vi relaterar till andra människor och anknyter på tryggt och säkert sätt och på så sätt löser stress. Och det är egentligen det som ska vara första strategin, om den är passande och lämplig, att det är det som vi kopplar på först. För då får vi med den emotionella biten, empatiska, och vi kan säga modellera, använda hela hjärnan som en integrerad helhet. Men vad som tyvärr händer eftersom de här äldre delarna är så kraftiga och har funnits med evolutionsmässigt så länge, så slås de på även vid papperstigrar, så att säga. Inte verkliga tigrar som vi ser här på bilden. Och då tenderar vi tappa den här regleringen från vår frontallob. Så de här äldre delarna hjärnan tar över. Det är då vi gör saker och ting, vi säger saker och ting, vi känner att systemet går upp i varv trots att vi inte vill det. Så vi behöver träna och förstärka frontalloberna så att de kan reglera, kontrollera och modellera de äldre delarna av hjärnan. Så allting fungerar i en symfoni. Och eftersom de här är så stresskänsliga, eftersom de senaste utvecklade i evolutionen, så behövs det fina stämda instrument, så att säga, för att jobba och stärka upp de här delarna och få samstämmighet i hela hjärnan. Det är sånt som jag jobbar med här på WellEdge. Att hjälpa nervsystemet att kunna reglera sig självt och fungera mer välstämt. Hitta vad det är som ligger och stör nervsystemets dans mellan aktivitet, edge och parasympatiska återhämtning. Men nu tillbaka till dig. Var befinner sig du på en stressbarometer mellan 0 och 10? Du kan bara ta tempen och säga vad du finner. Är stress, är superstressad, 10 är nu mår, 10 i topp. Och vad du tycker du känner. Men som sagt, det kan vara bra att få en extra instrumentpanelsuppdatering. Vad är man då förväntar sig? För när vi är i balans i 10 i topp så förväntar sig att ha några av de här tillstånden som vi har i det här gröna fältet. Och det kan vara mycket mer än så. Det är bara några exempel där. Medan när systemet går in mer i stress och i långvarig fight and flight, så kallas det att vi har ett överaktivt nervsystem. Jag skriver mycket mer om det här i min bok och förklarar djupare, men här är bara en introduktion för att ge lite verktyg. Och då är det de här klassiska sakerna som vi oftast förknippar med stress. Att vi är spända, stela, biter ihop, orolig, sömn, svårt och så vidare. Så det här är en radda, och den här röda delen kan fyllas på med många, många fler symptom. Här är de klassiska bitarna. Sen dessutom så kan systemet, när det inte orkar längre, gå in i det här, den äldsta delen släcker ner mer, så vi orkar inte gå upp i varv och gasa på, utan vi fastnar istället i för mycket broms, vilket inte heller är bra. Kanske vi har ett underaktivt nervsystem. Och det här är bara några exempel i det blåa fältet på typer av symptom som vi då kan få. Man kan fylla på med många, många fler. Här är de mest vanliga, klassiska igenkännbara tecknen på att systemet har underaktivitet. Nu kan det vara som så att du märker att jag har ju både lite från det gröna, lite från det röda, lite från det blåa, och det är helt rätt. Det man kan ha utav det här, och dessutom är det väldigt vanligt att man har både idag ett överaktivt och underaktivt, att systemet är så instabilt. Och över tid så tenderar man då kunna utveckla ännu fler symptom från den här gula cirkeln. Som är kopplade till att systemet klarar inte av att reglera sig. Antingen kör det för fort givet situationen, eller så kör det långsamt. Man är aldrig riktigt i synk med vad hastighetsskylten där ute visar, så att säga. Ännu större behov att få stöd att trimma upp och stämma av nervsystemet. Och slutligen, om man inte tar hand om saker och ting, så kan man hamna i det utmattade. Man går in i väggen, så att säga. Här har vi kronisk utmattningssyndrom, olika kroniska inflammatoriska problemställningar. Så en, man kallar dysreglering utav vårt autonoma nervsystem. Dysautonomia är en del utav det här som jag jobbar med som kiropraktor. Det är en hörnsten, dysreglering utav nervsystemet, dysautonomia.
att få samstämmighet i nervsystemet igen. För stressen var väldigt stort procent utav sjukdomstillstånd. Du kan fylla på med många fler i den här. Är ju kopplat till stress, men det är också att stress är ju kopplat till vår inflammationsrespons, och vid kronisk stress så får vi också en obalans i vår inflammationsrespons. Vi kan få kronisk inflammation, oproportionerligt mycket inflammationsprocesser i kroppen som inte kan regleras och dämpas utav vagusnerven, lugn- och rosystemet. Men inte bara det, det är ju också väldigt starkt kopplat till vårt immunsystem, så stress är ju övergripande term för regleringen utav vår fysiologi, vår biologi, där alla andra system ingår. Så bara ta en temp, var befinner du dig, var befinner du dig, dina nära och kära, i familjen, människor runt omkring dig. Så det kan man använda som en liten instrumentpanel för att läsa av utifrån symptom. Symptom är inte det bästa sättet att stämma av alla gånger, men det är ett sätt som man kan lära sig här på. Eller så jobbar jag med olika mätningar, det mäter fysiologiska parametrar som handfuktighet, handtemperatur, andningstempo, muskelspänningen, hjärnans elektriska aktivitet, hur hjärtrytmen pendulerar, det som kallas hjärtrytmsvariation. Sådana mätningar som gör för att få en ännu större indikation på hur är statusen på just ditt nervsystem. Men vad är alternativen om man har så här nu? Ja, antingen så gör man ingenting och hoppas på det bästa, att kroppen återhämtar sig. Den har ju en förmåga att göra. Alltid strävar den efter balans, reglering. Vårt system gör alltid det bästa, det är min utgångspunkt, gör alltid det bästa givet sin kondition och träning. Så ibland behövs det assistans, ibland behöver man träffa läkare för medicinering, ibland behövs det kirurgi. Men vi vet att det är långt mycket viktigt att först testa livsstilsförändringar, och det är det som jag går igenom i mina program här och i min bok med tillhörande program, att just läsa de fem hälsopelarna utifrån vad ditt system tar reda på, vad är det ditt system behöver. För det är olika varje utav oss. Och det här kombinerar här med neurologiskt baserad kiropraktik. Förstå oss utifrån hur nervsystemet fungerar. Och i våra program på Weller så väver jag in neuro- och biofeedback till insett att man får återkoppling från sin egen fysiologi. Och på ett sätt snabbare och effektivare lära sig att skola om nervsystemet. Och rent intellektuellt förstå att okej, okay, jag har jättekalla händer, jag har fuktiga händer. Jag har en hög hjärtrytm, min hjärtrytm och andningsrytm är usynk. Vad händer när det här börjar skifta? Hur mår jag? Vad ser det på? Hur ser det ut när man mäter? Så man får en mycket mer intressant återkoppling, feedback. Integrerar också med olika ljud och visuella program där, så att alla sinnen får maximal effektiv input för att träna om hjärnans reflexmässiga sätt att arbeta, skola om det. Men nu ska vi ta och göra en liten andningsbarometer här i slutet innan sen kommer erbjudande. Så att vi kan använda andningen som en barometer på inre stressnivå. Och det här är en rysk läkare som upptäckte att när man gör så att säga, en andningspaus, en kontrollerad andningspaus, och tar tiden på det. Det innebär att du andas precis som du brukar göra. Men när du märker att du andas ut och når en naturligt avslut på andningen, så väljer du att hålla andan. Och så fort du känner första tendensen inifrån, får en signal om att nu är det dags att andas in, då låter du andningen komma igång igen. Och du mäter hur lång tid tog det från det att du valde att hålla andan på utandningen tills dess att andningsimpulsen kommer. Den tiden ger då en indikation på hur är statusen i ditt nervsystem och hur är termostaten inställd på syre-koldioxidbalansen och de sensorer som känner av koldioxiden i den här äldsta delen av hjärnan. Och det är någonting man kan då träna om och använda som en egen liten barometer och träna om, så att successivt ökar sin kontrollerade andningspaus. Det är jätteviktigt att man då, när man gör det här, att man inte forcerar och försöker få ett bra tal, så att säga. Och att göra det samma tid på dagen, så jag gör allt det här på morgonen, det första när jag vaknar, mäter av andra sätt med ring som mäter under natten, och andra instrument som lär ut till människor som kommer till mig, så att man kan själv mäta av, precis som vi kan ta tempen om vi har feber, så att säga, så kan man mäta av hur är min återhämtning, hur är min läkningskapacitet. Så det är ett litet tips att ta med sig. Det här kan man också läsa mer om på Wellage blogg. Gå in och titta på kontrollera andningspaus där. Det finns mer om det här i min bok också.
Så det här med avslappningsresponsen som vi tränar upp genom bland annat att kontrollera andning, förlänga vår utandning och faktiskt genom att göra den här testet, genom att kontrollera och hålla en kontrollerad andningspaus, så tränar vi vår egen förmåga samtidigt som vi mäter. Så det avslappningsresponsen är som en motvikt till den här fight and flight responsen. Och det här finns det jättemycket att läsa om. Det är väldigt spännande forskning att lägga fokus på vid det salutogena, stärka det friska, stärka det som vi har som inneboende strategier, den här inneboende intelligensen, innate intelligence pratar vi om inom kiropraktiken, som är det system som är där för att sköta allting på autopilot. Hur kan vi stödja det och träna om så att det fungerar mer effektivt i samband med den andra responsen som också är viktig, fight and flight. Båda behövs det, men hur samverkar de här systemen? För när vi tränar det regelbundet så stärker vi muskeln för avslappning, återhämtning, läkning, stärker vår well-sida. Och det bästa är att göra det här sittandes, blunda, lägga fokus på en långsam andning, förstärka utandningen och gärna för att hjälpa den här vänsterhjärnhalvan att lugna ner sig, att repetera ett ljud, ett ord, en fras eller en rörelse som för dig är någonting som du känner stödjer. För somliga är det bra att säga ordet one, det är Benson lärde ut. Eller man kan använda ett mantra, aum. Känns det för välladdat kan man ta till exempel en liten term, jag är lugn. Vad är det du vill ha mer utav som du inviterar med varje andetag? Och så fort du blir distraherad, vilket sannolikheten minskar när vi så att säga kan upprepa ett ljud eller ett ord, så har vi enklare för att hålla fokuset på detta. Så, men att ha respekt för att man kan tappa fokuset, och genom övning så kan man lära sig att hämta hem sig själv. Hämta hem den här delen av hjärnan så att den omfamnar alla de andra. Och det är det som är en viktig bit. Att inte slå på sig själv, utan övning ger färdighet och bam, tillbaka till helhet, till samstämmighet i sig själv. Och att praktisera det här 10-15, så säger gärna 20 minuter om dagen eller till och med två gånger om dagen på morgonen och kvällen, så stärker man en inre muskel i sig själv till att träna sin well, sin källa till återhämtning. Så practice makes perfect. Och tecknen på det här är otaliga när vi tränar upp det. Inte bara att vi får ett starkare immunsystem, vår mage fungerar bättre, vi tränar upp hjärnan till att fungera mer samstämmigt. Vi får en bättre samstämmighet mellan hjärta, andning och alla organsystem och hjärnan. Varma, sköna händer, avslappning i kroppen. Vi förbättrar syreupptagningen och hur syra används. Så det är många härliga tecken på att vi tränar upp den här förmågan inuti oss själva. Till samstämmighet i vår inre symfoniorkester. Och sen kan det vara så att slutligen då att det kan vara bra att komma in och få en check av sig själv. Så bor du i Stockholmsområdet, så är det en varm rekommendation att komma in och träffa mig för att göra en hälsobesiktning. Där fokus är att titta på hur fungerar ditt nervsystem. Där vi använder olika instrument för att läsa av. Och inte minst så checkar jag ryggraden och spänningar kring ryggraden. För det är som ett kraniet, och ryggraden skyddar ju det viktigaste vi har, centrala nervsystemet. Och genom att checka av det här systemet så får man en indikation om vad är det för någonting som behöver göras. Och titta över vilka system är i balans och vilka är i balans och prioritet att jobba med. Är det körtelsystemet som du ser här? Är det utrensningsorganen? Är det nervsystemet? Är det matsmältningssystemet? Är det rörelseapparaten? Är det cirkulationssystemet eller lymfsystemet? Vilken del av din inre symfoniorkester är det prio att jobba med som får effekter på övriga system där? Så det är en varm rekommendation att se över så att din inre symfoniorkester fungerar bättre. Så en bit är vad vi kan göra för oss själva, en annan är att ta hjälp, att checka av systemet och hjälpa till att trimma upp det bättre. Du kan fylla in sån här livskvalitet, lyckohjulet, för att se hur står det till med olika delar av livet. För det handlar inte bara om fysisk balans, det handlar om mental balans, själslig balans, existentiellt, socialt, emotionellt, ekonomiskt. Så den här, ta gärna en screenshot på den här bilden och skriv ut den, titta på den och titta på hur ser ditt livshjul ut och vad är det du vill träna om och förstärka. För alla de här vill man gärna ha 10 i topp, så inte vissa saker får
överprioriteras på bekostnad av andra delar av livet. Bitar att titta över, sånt som du jobbar med när du kommer in på en konsultation till exempel. Sätter upp ett program för dig. Så slutligen ett erbjudande för dig. Varm rekommendation är att köpa min bok, Din hälsokälla är du. Den kan du beställa givetvis på Adlibris och bok och så vidare. Men om du beställer den på thewelledgebooks.se så får du direkt inloggning till den tillhörande portalen med alla video och bonusmaterial som du får tillgång till. Så du kan klicka på thewelledgebooks.se. Och skulle du vilja boka en konsultation med mig om du bor här i Stockholmsområdet så är det 800 kronor. Då tar vi fram en handlingsplan för att utveckla dina hälsokällor. Vad är det du kan göra för dig själv? Vad är potentiellt du kan få stöd ifrån mig? Och då får du dessutom boken på köpet. Skriv då vad du, så sen när du bokar på wellers.bokadirekt.se, skriv då vad det är du kommer in för. Och ange också hälsokällor i kommentaren. Så vet, eller du kan säga när du kommer in så vet jag att du har hittat via den här videon så du får den här boken som extra bonus. Boken ingår i alla mina program. Om du skulle välja att följa med på något om rekommendation att du är en passande kandidat till något av mina program där. Så, lär vidare slutligen. Du har ju lyssnat på det här, du har tittat, du har sett bilder, du har sett och hört. Men genom att diskutera med vänner, arbetskollegor, visa det här för andra och praktisera det som du har lärt dig i den här videon. Och lär dig gärna vidare till någon nära och kär där, så gör det mycket lättare för dig att det faktiskt är någonting du äger. Så vem kan du lära vidare till idag och visa det här vidare i den här videon som du har tagit del av? Varm rekommendation om du tycker den här var värdefull. Och tyckte den var värdefull så tackar jag givetvis för din uppmärksamhet att ha hängt kvar hela stunden här. Det blir nog lite mer än 20 minuter. Men dela och berätta vad du tyckte i kommentarerna nedanför här på YouTube. Och om du inte redan gör det så ber jag dig klicka på den där prenumerera och lilla klockan så att du kan få uppdateringar när jag lägger ut nya video på Wellers YouTube-kanal. Och titta gärna in på vår hemsida, bloggen, det finns många artiklar där också. Så vi frågar varmt välkommen, maila mig på martin.fransson@wellers.se och jag drivs av Wellers i Gamla stan i Stockholm. Tack för det.